Inner. Så vi ska åka till en liten sjö i närheten av utan att säga för mycket. De har väldigt tjocka gäddor där. Sist gång så lyckades vi pilla upp en på 4,11. Ja. Vi hörs när vi är framme vid sjön. Yeah. Nej. Yeah. Så och yeah. Yeah! Yeah! Så och yeah!